På plattformen ser de en gråtande kvinna som ser ut att ha blivit misshandlad. Ja, han som har slagit henne också. Nej, vart har hon fått dig ifrån då? Du har inte sett något. Mm. Hon är rejält svullen under ögat och har en riktig klocka där. Så det här är ju förjävligt alltså. Hon är jätteledsen och det gör så ont. Kan jag få prata med dig lite? Kom. Fille tar kvinnan åt sidan för att få veta lite mer om vad som hänt. Ögat? It's okay, but it's not a problem. It's okay. Yeah, but he did it. No, your boyfriend? No, he did it. Hmm? It's no problem. It's no problem? You sure? Yeah. Because you know you could report it to the police and... Nej, jag vet. Det är inga problem. Yeah. Jeanette pratar med kvinnans pojkvän. Vad är som har hänt? Har ni bråkat eller? Nej. Säkert? Vad har hon gjort på ögat? Har hon ramlat eller? Har hon ramlat och slagit sig? Do you want to go home with him now or do you want him to take another train? No, I go to my brother. You go to your brother? Yeah. But he did this. It's okay. I don't tell this. You don't want to tell. It's fine, you don't have to tell. It's fine, you don't have to. Jeanette och Fille misstänker att det är pojkvännen som slagit kvinnan. Men då hon inte vill berätta eller göra någon anmälan finns det ingenting de kan göra förutom att tillfälligt sära på dem. Så då kommer han i alla fall få åka nästa tåg? Ja. Hon sa att han hade gjort det, men hon vill inte göra anmälan. Nej, hon sa ju inte rakt ut, men... Fan alltså, hon är förbannad. Mm. Den här tjejen vill inte anmäla sin kille. Tyvärr är det ganska vanligt och jag vet inte varför. Man blir bara så arg, för vi kan inte göra någonting om inte hon vill anmäla. Vi är inga poliser och vi kan inte göra så mycket tyvärr. You should go, leave him. Yes, I know. Yes. Once he done that, he can do it many times. Never trust him, okay? Alltså man kan bli väldigt frustrerad när man inte kan nå fram. Så då får vi göra det bästa vi kan och försöka få dem att tänka om. Och går inte det, då får man önska dem lycka till. Och så får de väl komma fram till det längre fram i livet. Ja, det där var ju jävla vilken smäll hon har fått. Ja, hon hade fått ordentligt. Vilken jävla fisk. Alltså jag hatar henne. Ja, på sånt. Och så man inte, hon vill inte säga heller. Ja, precis. Så tråkigt. Ja, jättetråkigt.